Tagning 24. Ge mig ett P. Ge mig ett E. Ge mig ett P. Ge mig ett P. Ge mig ett A. Ge mig ett skriv så att ni får in att det här är utan din. K. Ge mig ett K. Ge mig ett A. Pepparkaks. S. Ge mig ett H. B. B. Glömmer det. Båt. Kom igen unga, vad blir det? Pepparkaksbåt!